Tack för det, Lisa. Nu ska vi prata om någonting som faktiskt berör oss alla, som vi inte kommer ifrån. Ålder och att bli äldre. Ja, men precis. För vi lever allt längre. Snart är vi fler som är över 65 år än under 16. Mm. Samtidigt så visar nya undersökningar att åldersdiskrimineringen sjunker i ålder och att vi redan ser det i 40-årsåldern, vilket jag tycker känns lite läskigt som har passerat det där strecket. Mm. Vi frågar oss vilka blir konsekvenserna när en allt större grupp ses som passé i samhället. Vi säger nu välkomna till John Mellqvist som är PR-konsult och framtidsspanare som driver den här frågan väldigt mycket. Och Ingvar Skog, professor i psykiatri och föreståndare för AgeCamp som forskar på just äldre. Om vi börjar med dig, Ingmar. Du menar att vi idag faktiskt för det första då har en ganska felaktig bild av dagens 70-åringar. Alltså, vi lever ju kvar i gamla bilder av hur 70-åringar är. Vi har ju gjort studier i Göteborg sedan 70-talet där vi tittar på äldre personer. Och vi ser ju att en 70-åring idag är betydligt mera bättre intellektuellt, man är bättre fysiskt. Vi brukar säga att man är som en 50-åring var för 30-40 år sedan. Mm. Om ni ser på sådana här gamla kort på 50-årskalas, de ser ut som de är 85 år. Mm. Och, så vi är alltså mycket yngre när vi är 70. Sen pratar vi om det här med 70, nya 20. Och det är ju att äldre, även när man är 70 så är man fortfarande väldigt nyfiken. Det är att man ska hinna med allting innan man blir för gammal. Ungefär som en 20-åring ska hinna med allting innan man skaffar familj. Men vi har därför bättre ekonomi också idag. Bättre ekonomi, ja. Man reser. 70% av alla 70-åringar hade rest utomlands det senaste året. Och det var inte som de gjorde då på 70-talet när det var 15% och det var stenabåtarna till Danmark från göteborgare. Nu är det liksom långa resor man gör. Så att 70-åringar idag är ju helt annorlunda. Vilket gör då att det blir en väldigt konstig grej med till exempel pensionsålder. Mm. Och det är ju alltså så, jag kan säga så att det står lite fel här. Vi är faktiskt redan fler över 65 än under 16 i Sverige. Mm. Och 26% av alla röstberättigade är faktiskt över 65 år. Och det här är ju en jättestor grupp som har en enorm kompetens som vi glömmer bort helt och hållet. Mm. Men ja, man brukar säga det att ungdomarna är framtiden. Men du menar mer att framtiden hör till de äldre. Mm. Hur skulle du vilja förklara det? Ja, men det är lite en logisk kullerbytta egentligen. Att man tänker att ungdomen är vår framtid och det man ska satsa på. Men jag tror snarare att man ska förvänta sig eller man ska börja ställa in sig på att vi kommer bli många, många fler äldre. Bara i USA så räknar man med att på 30 år så kommer man ha fördubblat andelen människor som är 65 plus. Det vill säga att man talar om the silver tsunami och så vidare. Att det vill säga att det kommer en helt ny våg av äldre personer som är mycket mer aktiva, mycket mer, vad ska man säga, drivna och nyfikna på livet och vill leva livet. Det vill säga att man tittar på företagen börjar nu ställa om och rikta in sin kommunikation mot äldre grupper. Och det är därför att det är en oerhört potent köpgrupp helt enkelt. Så att jag tror att där släpar ju bilden av, precis som Ingmar är inne på, bilden av äldre personer släpar efter betänkligt. Och det är lite grann det som har fått mig att agera också. För jag tycker att det är helt enkelt ohållbart om man tittar på hur framtiden ser ut. Mm. Men det här då med att redan neråt 40 skulle finnas åldersdiskriminering. Alltså, vad grundar ni det på? Nej, nu senast var det ju två stycken nationalekonomer som gjorde en studie som blev rätt uppmärksammad. Där man konstaterade just att ner till 40-45 års åldern så börjar man sortera ut människor efter ålder, vilket känns ju helt barockt och en katastrof för framtiden om man tänker på att vi kanske ska börja jobba fram till, vad vet jag, 80 inom snar framtid. Så att det säger sig själv att allt kan inte hinnas med mellan 25 och 45. Ändå är det lite grann så det som pressen på oss är att göra. Och jag tror att skulle man ha en längre arbetslivskurva och fördela arbetet över en längre tid, då skulle man hinna med mycket mer. Man skulle hinna ta pauser, man skulle hinna byta karriär, man skulle kunna hinna med andra, tredje karriär, man skulle hinna blomma ut i en talang sent i livet, eller vad du vill. Mm. Har vi inte en graf här, eller några bilder, rubriker här på vad det är man liksom, som man har goda egenskaper, Maria, men som man anser då tappar när man blir äldre. Ja, som arbetsgivare kan vända emot en person som är över 40 och att de säger att din flexibilitet blir sämre, du är inte lika anpassningsbar och saknar initiativkraft. Ligger inte någonting i de argumenten, tycker ni? Jag tror inte det. Alltså, du fortsätter ju, du är nyfiken. Det här är ju skillnader mellan olika personer mer än vad du ser skillnad mellan olika åldrar. Och att fastna just i bara det här åldersbegreppet är väldigt farligt. Dels har vi pratar ju om kronologisk ålder, men vi har en biologisk ålder som är enormt stor. Man har ju sett på 40-åringar att den kan skilja från att man har en biologisk ålder från 25 till 70.
Och vi också väldigt viktigt att tänka generations. Vi pratar om äldre, men vi blir ju allra äldre. Det är liksom en resa som generationer gör. Och vi ser ju större skillnader mellan generationerna än vad vi ser mellan olika åldersgrupper. Så jag tycker inte det här. Det här är liksom att fastna i det. Jag ska säga själv, skrev jag min första vetenskapliga artikel när jag var 40. Jag är ändå professor. Så att det, ja. Och så jag tror att det här är väldigt farligt. Och då sa man att man skulle inte ens börja forska innan man var 30. Så den här åldersfixeringen tror jag är väldigt farlig. Man måste se mer på individer. Jag kan flika in en grej också. Att det där tror jag också är lite grann, det där kan bli verklighet och kan fortsätta vara verklighet möjligtvis då, om inte generationerna samverkar med varandra. Det vill säga, om inte 20-åringen träffar 70-åringen och lär sig, och där 70-åringen lär sig så att säga och blir inspirerad av nya initiativ och den här lite, ska man säga, oförstörda arbetsglädje som man kan ha i början av karriären och så vidare, då tror jag att då kanske man slutar. Och jag tror att det finns ju också studier som visar att man agerar väldigt mycket bilden av sin ålder. Ja. Men kan man vända på lite grann? Man brukar ofta säga så här, men du ska ha en mentor, du ska ha en äldre person som mentor. Kan man inte vända på det och säga att äldre ska ha yngre som mentor? Jo, det är en jättebra metod. Alltså omvänt mentorskap är något som kommer mer och mer. Det vill säga där den äldre personen kan bidra med trygghet, stabilitet, erfarenheter av att göra missar, att inte så att säga, gå in i väggen och sådana saker. Och den yngre personen kan helt enkelt lära upp den äldre i liksom, digitala färdigheter och sånt där som är, ja, som vi pratat om lite grann innan här, att det, där har ju de äldre så att säga, ständig liten uppförsbacke. Därför att de yngre är så mycket mer uppfödda med det här och provar nya kanaler väldigt tidigt och så vidare. Mm. Men det är väldigt farligt att gå in och säga att äldre personer inte skulle vara digitala, för att det är den snabbast växande gruppen, vad jag vet, på Facebook till exempel. De som migrerar snabbast dit. De lär sig oerhört mycket nu på väldigt kort tid. Så jag tror att generalisera där tror jag är farligt också. Ingmar, vad skulle du vilja säga till arbetsgivare? Varför ska de anställa till exempel en 60-åring istället för en 25-åring? Jo, för att du behöver ha den här erfarenheten. Alltså, 25-åringen kanske kan lära sig de nya sakerna väldigt snabbt. 60-åringen har varit med om en massa grejer, har mycket fler valmöjligheter, har varit med om oväntade saker mycket mer. Jag tror att vi måste tänka på arbetsplatser, att vi måste ha folk från olika generationer för att få en bra arbetsplats. Inom universiteten har vi en fördel med det. Jag har i min forskargrupp folk från 25 till 85 år. Mm. Och det är en väldig dynamik. Vi går ut på after work tillsammans. Mm. Det är liksom, alltså det gäller att få ihop om du ska få en bra arbetsplats. Du kan inte bara ha yngre eller bara äldre. Och vilka spännande samtal ni måste ha. Absolut. Definitivt. Ja, men det tål att tänkas på det här. Och, ja, tänk på det hemma, både ni arbetsgivare som har semester nu och kommer tillbaka och kanske anställer en äldre person för att en yngre. Tack båda för att ni kom hit. Schysst.